En del text är det, och en del bara bild. Och sen är det speglar också då för att visa hur man ska gå på avenyn. Ska jag gå upp på höger sida och ner på vänster sida. Men det verkar vara en glömd historia. Jag fick lära mig det av en lärare jag hade på konstskolan att det, så ska man gå. Men nu går folk lite hur som helst. Så. Många vill ju gärna spegla sig. Så man får ge lite vad folk vill ha. Och sen någon anknytning till avenyn eller till samhället kan man säga. Men sådana här, det här stones that want to be a mountain igen, det blir ju direkt de här kravallerna. Och de stenarna som kastades. Så jag kilar nu. Okej. Tack ska du ha. Vi ses. Mamma! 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 Papa! Papa. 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 När jag är ute efter en situation där betraktaren egentligen bemöter sig själv och väldigt starkt som en del av miljön eller rummet. Det är väl kort sagt. På ett sätt en upplevelse, men också en upplevelse av en själv. Det är inte alltid man kan få ett ställe som har liksom på riktigt slutat sin funktion eller förut. Att helt nyligen, så att alla rester finns ändå tydligt kvar. Men att det är inte mer det som det har varit, att det har på något sätt tappat sitt syfte. Mm. Så då ville jag liksom, jag ville liksom leka med den tanken också. Och ville ha det kvar väldigt mycket som en lite melankolisk, lite avsides rum. Allt konstrueras i relation till sin omgivning. Din närvaro inverkar på rummets karaktär. Just nu definieras rummet av dig. Bordet får återigen en betydelse. Det känner igen dig. Och din tyngd ger stolen ett liv. På samma sätt så bekräftas din existens av mig. Din kropp visar
Du har mycket god presentations- och kommunikationsförmåga samt förmåga att skapa och utveckla kontakter. Du är en visionär i det att du ser möjligheter och har förmåga att sälja in dina idéer och koncept såväl internt som externt. Du talar och skriver svenska och engelska flytande. Du som framgångsrik sökande förväntas kunna arbeta med stor självständighet och driva egna projekt, parallellt med att serva organisationens behov av information och återkoppling. Du rapporterar direkt till finanschefen. Som person gillar du att arbeta i en växande organisation, hugger i där det behövs och är lösningsorienterad. Vidare är du prestigelös, ansvarsfull, serviceinriktad, strukturerad och initiativrik. Du behärskar affärsengelska mycket bra i tal och skrift. Vi erbjuder ett spännande arbete i en framgångsrik, stimulerande och växande organisation med passionerade kollegor.